Hej vänner, bara lust att hälsa. Alltså, det närmaste julen och jag vet inte hur jag ska göra video, men det är väldigt läckert att kunna fokusera på att läsa mig själv. Och ett annat som jag arbetar vid är att göra en handel av veruleiki.fo. Och jag måste läsa. Jag måste läsa över det. Så jag läste en bibeln och jag har en sån tanke om att klara att läsa kött och gansmätte. Och det nästa blir på och också jag läser det harst för mig själv och det är faktiskt vad jag inte mer på sjur. Men det kan vara mega ringt som heter Mian Amrafel var kongur i Sinjar Arjok i Elasar Kedrola Omer i Eliam og Tidial i Godjim Torlo i Stríðið Bera kongen i Sotma Bisha kongen i Gomorra Siniab kongen i Atma Semeber kongen i Sebojim og kongen i Bela det er sår. My dear. Akkurat det vet du mig här inte. Annars har jag finns mega nek på sjur och lärsar nek att det var finns med oss på kvistan. Men så att det vill säga sett mig nu i sövna och så personerna så är det ju det är nek bäst mening. Men så är det först av läsa webben det är nek som nek någon som jag känner och som tog att läsa. Men vi vet att kvart är inte alls som man skiljer på det vi men nek känner man skilja. Men jag också bara så att vita att som man säger the struggle is real alltså också för mig. Men att det bara så totalt sån här flat så kan det inte vara i ett video.